Jag heter Eva Lohman och har jobbat som distriktssköterska i drygt 12 år. Jag jobbar i hemsjukvården egen regi i Östersunds kommun. Och här jobbar vi i team tillsammans då med arbetsterapeut, fysioterapeut och enhetschef som har ansvar för hemtjänsten. Jag har ett fantastiskt jobb som är fritt men under ansvar. Jag träffar många personer som behöver hjälp av olika anledningar. Och vi samarbetar även ibland med Storsjögläntan och då med svårt sjuka patienter. Ja, jag trivs ju väldigt bra med det här jobbet och jag rekommenderar varmt att ni söker tjänsterna här som distriktssköterska på kommunen.